Ja, det är det. Ja, visst. Osäker på det här. Det här kommer nog inte att hålla. Den biten kommer inte att hålla. Nej. För det ligger en gummipackning här. Vid vattnet för varmt. Men det ska ju falla 70 grader. Ja. 54 grader kör vi igen. Stannar det inte där för att se. Så det är ett... Är det ett folk som tittar på en stopp där? Ja. Jävlar, så jag tittar på den här. Det är så starkt. Åh, känn vilken skillnad det blev på rörerna på en gång när man fick det där. Ja. Känner du? Den är ganska effektiv ändå, vet du. Hör inte det. Det här, jag tror det här. Det här kommer att falla. Du, egentligen vet du vad? Skulle det egentligen vara fräckt att sätta på den här sidan? Så man ser vilken värme som kommer ut, va? Eller hur? Mm. Så vi höjer temperaturen 15. Det är 30 grader, det är 15 graders höjning. Nu är 64, vet du, där ute. Det är bara ett flöde, vet du, där. Hur är den där? Ja, det här är ju på vatten, det här, hela tanken, ja. 320 liter. Vad ser den nu? Den här jäveln vet jag inte om man visar det. Ja, vi kan se då. Vi har det. Ja, ja, det går. 13 grader. 13 grader. 13 grader ligger. Här är det 28, 29. Och 65, men det är stabilt, så är det på 65 grader där borta. Man höjer 15 grader ungefär, sådär va. Jag tänkte inte sätta fel här. Ja. Fy fan, han tar ur så mycket han kan nu, solflingan. Du vet inget flöde någonting här? Nej, jag har inte räknat med flödena än. Jag skulle nog tro att det ligger på... tvåans rör. Flöden ligger nog på en... Vad kör vi nu? Vi kör full... kör full skutta och sänker ner på tvåan. Full skutta är nog 20 minuter lite. Ja. Men om vi sänker en liter då? Spänns det stor roll. Du kan ju se om det sänker, om det gör så mycket. Ja, jag tänkte att du ser om det. Om man sänker flödet på vattnet, då kanske då drar du i sig lite till. Det spelar ingen roll egentligen. Men man ser att 65 grader har vi stabiliserat här på idag. Och
här jag tror. Och då är det så här va, att så länge... Köpköra. Vad är det, titta här, vad är det ni håller på med egentligen? Vad sa? Det är NASA. Köpköra. Ja, sålde den gamla. Ja. 1300. Då kan man köpa en andra för 500. Ja. Det är NASA sa jag. Ja. Du vet, 47 grader. Vem är det som lyckas få 47 grader? En bergvärme. Bergvärme vet jag, orkar knappt upp. Nej. Strålluftsvärmepumpen orkar 50. Ja, det är max. Men då får du köra en kompressor på 1800 watt. Ja. Vad fan? Då var han 800 watt. Ja, 800 watt. 800 watt. Nu då.